Hej, jag heter Robin Ekman och idag så ska vi ta och binda en borstmaskimitation som är bindtekniskt inte speciellt avancerad, men den är absolut enklast att visa på film. Och den här flugan, den heter Masken och är påhittad av en kille som heter Robert Lai från Göteborg. Och masken är ursprungligen tänkt som en havsöringsfluga för kustfiske i samband med borstmaskleken som vanligtvis inträder på våren. Men den har även vunnit så stor popularitet i olika färgversioner etc. För regnbågsfiske i så kallade put-and-take-vatten. Och den har även fångat lax i Mörrum och grov havsöring i Emån och fångat mycket stor gädda när tillfället har givits i samband med exempelvis bäcköringfiske i strömmande vatten. Vi kommer att använda till masken två olika typer av krokar. Vi kommer att använda en Kamasa Benin 80-krok som vi kommer att ha som den verkliga kroken i slutändan. Vi kommer att ha även en krok som vi kommer att klippa i tur som kommer att vara så att säga, en del av arrangemanget. Vi kommer att visa det sedermera. Vi kommer att använda guldhuvuden som en förtyngning och det har en så stor betydelse om det är ett konhuvud eller om det är ett guldhuvud. Personligen föredrar ett konhuvud därför att jag tycker det ger lite bättre kastegenskaper. Det kan vara i mitt huvud. Vi kommer använda marabou för att skapa kroppen. I det här fallet kommer vi använda brun och svart marabou som tillsammans med lite blåaktigt pärlmoglitter och lite olivfärgat pärlmoglitter kommer att ge en skaplig illusion, en illusion av en borstmask. Våra verktyg som vi behöver som är lite special, det är pappersklämmor. Vi behöver två stycken spinnverktyg. Och vi kommer behöva dynemalina. Eller så kallad superlina av tunn dimension som vi kommer att använda för att skapa kroppen av. Och jag föredrar att använda lina som är cirka 0,10 mm i diameter eller tunnare. Så att någonstans mellan 0,06 och 0,10 brukar vara lagom. Det beror lite på så att säga, kvaliteten på lina. Men en mjuk, inte allt hårt vaxad lina är alldeles utmärkt. Exempelvis har dammen lina som heter Hypron som är väldigt lämpad i 0,10 eller tunnare. Vi sätter igång. Vi börjar med att ta en mustadkrok som är belagd med dyratin som vi kommer att ha som så här, huvud i slutändan. Och på den här så ska vi fästa fast då vårt lilla konhuvud. Har vi den på plats. Och fäster det här i stället. Så, sitter den ordentligt. Vi flyttar tillbaka den här lite. Så har jag en ganska grov och monofil bindtråd här. Så vi ska bygga upp ett litet underlag med. Sätta på en droppe superlim och sen tränger vi upp konhuvudet. Så sitter den ordentligt fast. Fäster in tråden. Den är så stark så den går inte att dra av utan den här får vi klippa. Så bygger vi upp en jämntjock parallell yta här. Provar om det passar, gör det inte riktigt. Det ska bli ganska tight för att det ska sitta riktigt bra. Då har vi lite mer tråd. Det här går naturligtvis att göra med vanlig bindtråd också, men då får man linda på en mycket längre stund. Så, då har vi någonting som passar bra. Då tar vi och gör en knut för att fästa av tråden. Klipper bort den. Jag ska sätta superlim. Ett litet tips här. Istället för att använda superlim och hälla det direkt på kroken, så häll det i någon gammal krokförpackning och
ta med en dubbingnål och fånga upp det och applicera det. Så det är mindre risk att ni så att säga, generellt sett får in superlim på platser i flugor där det inte hör hemma. Så, är det superlim. Då har vi en extra dubbingnål som vi har. För att inte förstöra den vanliga med limrester. Sätter på limmet. Och där sitter den fast. Vi tar och plockar den åt sidan. Så får den ta och torka upp ordentligt. Nu behöver vi så här, vår huvudkrok som vi ska använda. Och här kan man använda så en mängd olika typer av krokar. Exempelvis som är tänkta för rekflugor i mindre storlek, för nattsländor etc. Jag brukar använda metkrok väldigt ofta och just de här Kamazan B980 är väldigt rostresistenta om man använder de här flugorna ute på kusten. Så man kan misshandla dem lite mindre eller lite mer och de varar en lite längre tid. Vi ska börja med att fästa in en liten skärt här och vi använder då en tunn monofil bindtråd till denna bit. Har vi ett underlag. Behöver vi en smula brun marabou. Här skulle vi även kunna sätta orange marabou eller någon kontrastfärg om ni så önskar. Loss en liten bit marabou, en liten bunt. Reta upp kroken lite här. Så fäster vi in den här bak. Fäster med tre varv. Fyra. Klipper bort överskottet. Gör vi en finish-skrut här. För att jag avslutar själva bindmomentet på den här kroken. Nu ska vi forma en kropp av Dyneema-fiber. Och det här gör vi då enklast genom att ta en längd som kan vara cirka här. Den är dubbellagd 40 cm ungefär. I ena änden här, för att göra en loop, så tar vi och slår en dubbel överhandsknut. Det viktiga är inte egentligen vad det är för knut, utan det är att den inte glider när den belastas. Klipper bort den här överblivna biten. Så har vi dubbeläggen här så att vi har fyra parter med en liten loop i toppen. Den här loopen tar vi och spetsar till så mycket det bara går. Luktar den. Och så trär vi in den här underifrån. Inte överifrån utan vi går underifrån. Vi lossar kroken. Så vi loopar den här runt kroken. Så, då har vi alltså tråden kommer in underifrån, eller de här öglan, dubbelvikt. Går upp och sen går den ner under. Det här gör att när kroken belastas så
vill den så att säga, i större utsträckning så att säga, vända och få fäste i fiskens mun än om jag har gått från andra hållet. Det är små skillnader, men nu har betydelse i slutändan, så varför inte göra det. Vi har två parter med dynamafiber här. Vi fäster en tråd, eller sån här dubbingsnöra i den ena. Vi fäster en dubbingsnöra i den andra. Kroken sitter inte riktigt fast här. Så. Nu kan vi ställa den här lite åt sidan. För nu ska vi ta och ordna kroppsmaterialet. Så att för att forma den här kroppen så kommer vi använda marabofjädrar. Och vi kommer använda i det här fallet en vanlig marabofjäder. Som är lite mindre fluffig i toppen och mer fluffig i botten. Och den lägger vi ner på bordet. Vi kommer även använda så kallad strungmarabo. Som är mycket, mycket så att säga mindre luddig. Vilket gör att för att få samma volym som en normal fjäder så kommer vi använda två stycken av en sån här strungmarabo. Och att tänka på om man ska göra en sån här fluga av vanliga marabofjädrar, det är att man lägger så att säga den första fjädern på ena hållet och sen när man ska i ett senare moment lägga på den andra fjädern så lägger man den tvärsom så att man får så att säga mer likformighet i kroppsmaterialet när det hamnar så att säga på flugan. Första fjädern på bordet så har vi Perlemoblå Angel här, i det här fallet. Vi tar ut fiber. Lägger här, blir de lite långa. Vi tar och klipper de här. Det här är lite smula finpill. Så, då har vi lite blått glitter. Jag tror inte det har en jättestor betydelse, men kan ju prova att sätta lite grönt också. Just när man använder, som i det här fallet, som är en flashdubbing egentligen, så det är viktigt att man försöker så här, dra ut fibrerna så att de blir så parallella som möjligt för att det ska bli minsta möjliga trassel i slutändan. Där har vi lite glitter. Nu ska vi lägga då på del nummer två. Den lägger vi där. Få till så att stammarna är parallella. Så har vi fjäder nummer två till toppen. Parallella. Så lägger vi den. Nu tar vi vårt första pappersklips. Lyfta upp det här, hålla det centrerat, stammarna. Då tar vi den på plats. Så tar vi klips nummer två. Och den. Nu ska vi klippa mellan så här mittstammarna här och pappersklipset, och det här underlättar väsentligt när man har ordentligt vass sax. Har vi ena halvan av kroppen klar. Jo, nu har vi då format våra två så att säga clips här med laddade med marabou och glitter. Och det här fallet då brun och svart marabou. Det hade varit en fluga exempelvis för regnbågsfisk där vi har velat använda som en ren attraktor. Där vi kanske använt fluorescerande gul och fluorescerande chartreuse marabou mixad, eller vi hade kanske gjort en polkagris som är vit och röd, eller vad nu som kan tänkas vara aktuellt. Vi går vidare. Tillbaka med flugbindsstädet. Och hur vi nu ska göra det är mycket simpelt. Inga konstigheter. Vi börjar med att ta den första av de här två så att säga öglorna.
reder ut den här. Så. Den är parallell. Då är klips nummer 1 och för in det i öglan. Försiktigt. Så lossar vi det här. Utan att få med sådana bitar. Så. Här har vi möjlighet att korrigera längden. Vi drar ner. Bara på lite. Här. Så har vi och drar upp det mot krokögat. Här kan man då bestämma hur tät man vill ha flugan när den är färdig. Vi ska göra en borstmassa, den kan vara ganska lång den här. Så. Klipper bort det här. Tar jag och spinner den här första parten. Håller still, spinner den. Då har vi den. Går vi in med vår dubbingnål. Fångar upp fiber som är nedsnurrade. Nedtvinnade. Så tar vi spinnen en gång till. Fångar upp mera fiber. Så. Så har vi den här åt sidan. Fästen så att den inte spinner upp sig. Då tar vi loop nummer 2. Se till så att den inte är tvinnad, den är parallell. För andra klipset. Samma sak som tidigare. In med det i. Så. Spänner upp loopen. Och lossar klipset. Drar vi upp fibrerna mot krokögat. Ser den lite. Så, nu spinner vi igen. Och vi spinner åt samma håll som tidigare. Jag spinner i mitt fall alltid medurs. Men det är viktigt att det så blir på samma håll som man spinner båda looparna. Spinner vi en gång till. Fångar upp fiberna. Så. Då har vi 2 spända parter. Vi tar och lossar den som har vi haft åt sidan, nerbunden. Håller de här parallellt med varandra. Vi ska se. Låsa isär dem här lite. Håller de här spända. Så vi har lossat kroken. Så. Spinner den ihop sig. Det blir som ett tvinnat rep av dynamalina och marab och glitter här. Drar och sträcker. Spinner den lite till. Kan vi lägga ner den här. Klipp bort. Dubbelsnurrorna.
tar vi fram kroken som vi förberedde tidigare med vårt lilla konhuvud. Se, vi får fast den här ordentligt. Där sitter den hårt. Återigen så använder jag den lite grövre nylonlinan. Nylonbindtråden. Fäster in den. Ordentlig trådspänning så att vi får ett starkt underlag. Och binder så här på den raka delen av kroken här framme. Utan vi behöver inte krokböjen. Så, går ner med bindtråden till änden och bindtrådsbädden. Vi vill ha en borstmask som är ungefär den här längden i slutändan. Fäster den med ett par varv. Nu tar vi och sträcker den här framåt. Lindar. Ur vägen. Tar vi gå tillbaka igen. Vi sträcker så att säga kärnan bakåt. Går jag med på andra sidan. Mjuk kropp. Vilket också är målsättning med det hela. Vi ska få en mjuk och rörlig fruga. Så, då har vi så att kärnan går först framåt, bakåt och framåt igen i tre lager. Klipper bort överskottet av den ena linan. Lägger på hårda varv här för att snygga till det lite. Så. Nu ska vi tillbaka till vårt superlim som vi har i vår lilla burk här. Vi tar fram dubbignålen. Sätter vi på lite här. Så. Ett sidan. Så, då har vi en stark koppling här. Nu ska jag då torka ett par ögonblick här så att det här sätter sig. Vill man accelerera här tiden tar för superlimpet att sätta så ska man andas lite på det här med fuktig varm andedräkt. Det är den här perfekta härningsförhållanden. Prova att göra det. Sådär. Nu ska vi forma en liten framkropp här. Och då använder vi återigen två fjädrar Marabou, en brun och en svart. Lägger den ner första parten här, reder ut den. Lite glitter. Vi tar den gröna, med en likformighet. Lägger på fjäder nummer två. I det här fallet kan vi vända på dem. De är så pass likformiga. Så. Nu behöver vi bara en part av den här. Så att vi tar och sätter en pappersklämma på ena sidan. Vi får hit den. Klipper bort mittstammen. Formar vi en ny dubbingögla. Sätter dit vår spinnverktyg. Går in med kroken precis bakom konhuvudet.
Precis. I Marabou. Inget glitter som vi kan klippa bort. Flytta Marabou upp mot kroken. Då blir den lite parallellt. Så. Spinner vi den här då. Fångar vi upp fibrerna. De är nertvinnade. Nu ska vi spinna lite till. Så. Tar vi och lindar det här ner mot krokböjen. Så, och när vi är på rätt plats så börjar vi stryka marabofibrerna tillbaka. Och så lindar vi framåt. Så går vi precis bakom konhuvudet med bindtråden och binder av det här. 3-4 varv. Klipp bort överblivet material. Gör vi en whip finish. Varv. Dra ner den här lite försiktigt. Jag har inte spänt åt den ännu. Utan nu, när jag kommer spänna åt den så kommer jag trycka marabon framåt. Och så spänner jag på samma gång. Så. På så sätt så får man marabon att trycka sig in under konhuvudet. Och knuten glider in och ligger skyddad. Då har vi gjort den... den stora biten av själva bindningen av den här flugan. Och skulle vi nu fiskat regnbåge så hade vi kanske gjort den här en smula kanske lite kortare. Och framförallt så hade vi så här, i själva bindmomentet när vi så här sätter, eller det här momentet när vi ska forma kroppen. Så istället för att sätta så att säga pappersklippet ganska så här långt in, vilket ger långa fiber när vi klipper av, så man kanske satt den längre ut. Så att man har fått kortare fibrer ut från kroppen. De här kommer så att säga, på grund av kornhudet i vattnet att, så att säga, smälta samman och gå bakåt. Så det kommer ändå så att säga, bli en inte hiskligt voluminös fluga, men stor. Men som sagt, regnbågsfisk kan man tänka sig att exempelvis att se till att man får lite kortare marabofiber. Och det går ju att reglera så att säga. När man har marabon i öglan, vi har satt dit och varit på att justera, så kan man så att dra upp marabon något och klippa längs med. Så vet man att man har ungefär 3-4 cm marabou som sticker ner på ena sidan. Den främre kroken använder inte jag. Jag antar att många kanske skulle lämna den här, men jag har aldrig funnit att den gjort så speciellt stor nytta. Den mer har så här tasslat. Så den här klipper vi bort med hjälp av en avbitartång. Byt av med den. Och med som en regnbågs eller möjligtvis då en gäddfluga eller någon annan faktor man skulle kunna behöva. Så här är vi varit ganska klara i det här momentet. Nu är ju den här för havsöring tänkt. Så att nu kommer då det lite så här tidsödande möjligtvis momentet att vi ska nypa ner marabon för att få en mer borstmasklik kropp. Borstmasken är inte vare sig kort och borstig eller lång och stor, utan det är ju en väldigt smal, tunn, lång historia som mer liknar en blyertspenna än kanske något annat i formen och proportioner. Det här gör vi då genom att med lite fruktade fingrar så
kniper vi av. Vi har alltså ett hårt grepp om kärnan. Och så nyper vi av marabon. Det skulle ju då kunna gå och klippa det här istället. Men klipper man marabon så får man mindre rörelser. Och oavsett alltså, om vi ska göra en butt på marabofluga eller laxfluga, vi kan tänka oss. Det är alltid bättre att riva av marabon än att klippa av den. Likadant om man håller på marabovingen på en enkel streamer. Så. Nyp, inte klippa. Som sagt, borstmaskarna är väldigt tunna och långa och mjuka och levande, precis som den här flugan. Och den här flugan är så att säga, den har ju proportionerna av en borstmask. Den har ett mjukt rörelsemönster, möjligtvis att den inte simmar som en borstmask gör. Den här får ju så att säga, i vattnet en böljande gång där huvudet far och kroppen följer efter. Medans som är ju mer jiggaktig. Medans en riktig borstmask har ju ringlande med rörelsemönster som är väldigt sammanhållet, så att även om en ganska lång borstmask kan ju bli ganska tajt i vattnet och väldigt yvig rörelsemönster. Men tänk som att öringen så säger är fokuserad på att här har vi någonting som ser ungefär rätt ut, här har vi en halvdöd borstmask som ligger och rör på sig vattenytan, så är det definitivt gott nog. Och på de här väldigt tidiga borstmaskimulationer som Roverband och som även då jag bundt varianter på, så hade man ofta ett flytelement av lite plastasåte som man exempelvis man klippte loss en liten remsa och så band man in det här alla längst bak på kroken, och så hade man ett guldhuvud eller konhuvud som var så att säga av rätt vikt i förhållande till den här biten uppe, så det innebär att man skulle kunna i princip kasta ut den här, eller det kunde man göra, och då fick flytelementet i stjärten masken att hänga i vattenytan. Och sen när man drog i linan så gör den runt lite och rörde på sig. Och man kunde fiska väldigt långsamt på ganska besvärliga platser. Och man behövde inte stressa in flugan. Så att som en ren borstmaskimitation så är det absolut idé att binda ett par varianter där man klippar sig tunna remsor det här i någon lämplig färg. Och binder in istället för stjärten. Ja, det är ju i stort sett flugan. Och tänka på det är så att borstmaskleken är inte en grej som bara händer på våren, utan det här är ju så att säga fisken träffar på borstmask såväl så att säga senvår som sommar som höst. De är ute och rör på sig och är så här tillgängliga och är definitivt värda att försöka om man är ute efter kuststöring. Och som sagt, inte minst i sina större utföranden, en väldigt, väldigt så här, spännande fluga och kasta på lätt utrustning efter typ grov öring som inte vill gå till en torr fluga nu. Alternativt om man får syn på en stor gädda så kan man med klass 5 eller klass 6 få iväg en sån här i yvare format som mycket väl får gäddan och klippa. Borstmaskflugan.